Hej, här är en kort demonstration hur man gör en Padlet för till exempel breakout rooms i Zoom där olika grupper skriver i olika kolumner sina anteckningar. Man klickar på Make a Padlet, väljer Shelf och skapar sin Padlet som ser standardmässigt så här ut nu. Jag kan ändra mitt namn här såklart, som vanligt, for breakout rooms in Zoom, säga next. Men jag glömde att jag vill byta bakgrundsbilden. Jag går här, klickar på wallpaper. Och jag har en bild som jag har i åtanke, vill välja den, add your own. Och jag har faktiskt en länk till en bild. Jag väljer den, jag kan göra en högerklick för att kopiera adressen till bilden. Gå tillbaka, pasta här adressen till bilden, spara på, klicka på save. Och ha min bakgrund som jag vill ha. Jag sparar det hela. Nu vill jag ju att mina deltagare kan också skriva. Då måste jag klicka på Share och byta säkerhetsinställning, privacy-inställning, vem som har tillgång och vem som kan skriva någonting. Jag väljer Secret och de deltagarna som har tillgång länken till Padleten kan editera hela dokumentet. Och spara det hela och nu börjar att skriva mina frågor. Och fråga spalt 1 ska han grupp 1 svara på sina frågor. I andra kolumnen ska grupp 2 skriva sina svar. Och här skriver jag fråga 1 och vill nu, när jag har skapat alla mina frågor kan jag kopiera frågorna till den andra kolumnen och välja det på det sättet. Så att jag måste bara göra klart kolumnen först, den första kolumnen, alla frågor som jag vill ha och sen kopiera dem till de andra och kan addera ganska många kolumner såklart, så många jag vill, antar jag. Och då har vi gjort allt som vi behöver och det är relativt fort gjort. Ha det så kul!